lamporna släcks. Det ser ut att vara Hampus Wari som tar starten från sin tredje ruta. Strax för ser ut att vara bil nummer ett, det är Agnes Malmsten. Så har vi några kartor som åker ihop här i kurva två, beståendes. Men där är Hampus Wari, Agnes Malmsten och sen ser det ut att vara Malte Mast som är med här också. I topp tre. Och Agnes ser ut att ta sig förbi där faktiskt. Så ny ledare just nu, bil nummer ett, Agnes Malmsten. Som två då, Hampus Waris. Och trea är visst masterättan Noel Sundberg. Och inte då Malte Mast. Fjärde har vi även Albin Hernandez som är med. Och Melvin Fransson på femte där. Och de är väl ett ganska tajt gäng där uppe nu som kivas om de bättre placeringarna i detta heatet. Vi ska se om det är läge för någon av dem uppe i backen här nu. Vi ser samtliga ut att avvakta. Där är Agnes lite utanför banan. Men lyckas komma tillbaka. Däremot blir det tajt nu ut på start- och målrakan här. Och Hampus Wari gör en attack på insidan i kurva 1 och lyckas ta sig förbi. Agnes får även försvara lite där mot bil nummer 19, Noel Sundberg. Som tappar en placering här nu till Albin Enander när han gjorde det försöket där. Och så bildas en liten lucka dem emellan, så vi har Hampus Wari på första och Agnes Malmsten på andra. Just nu och sen då en liten lucka ner till tredjeplatsen som just nu Albin Enander har. Det kommer ingen attack upp för backen här, det är däremot en attack lite längre bak där i kampen om sjundeplatsen. Flera bilar i rad ner för backen här. Och här kommer då Agnes Malmsten som ledare. Tätt följt av Hampus Waris och sedan då har luckan slutits nu till Albin Enander på tredje platsen. Och han är även han pressad av Noel Sundberg på fjärde. Här kommer en attack. Och Hampus Waris där från Albin Enander, men han lyckades inte riktigt komma förbi på insidan där. Tappar istället då sin tredje plats till Noel Sundberg som går upp som ny trea upp för backen. Ut på start och mål. Allt jämt då. Agnes Malmsten som ledare med åtta varv kvar att köra. Hampus Waris som tvåa och nu då Noel Sundberg som trea. Vi hade på en attack där, men blev inte så. Vi har även Melvin Fransson med på femte platsen. Och så har vi en lite längre lucka sen då ner till sjätte och Leon Hägg. Väldigt, väldigt tajt här nu när de ska upp för backen återigen. Och det var nästan så bil nummer 4. Hampus där funderade på någonting men bestämde sig för att avvakta. Ut på start och mål kanske det kan komma något dock. Vi ska se här. Nej, ingenting än så länge. Ser ut att ligga bekvämt här bakom varandra allihopa. Ska vi se om det händer något mer här i kurva 5. Inget omkörningsförsök från någon. Däremot så
är det väl kanske läge nu då för någon av dem. Det ser ut som att det blir nummer 4 Hampus som går ut på Magnus Malmsten och lyckas väl ta sig förbi där. Jajamensan, och frågan är om inte det kan öppna upp dörren för även Noel Sundberg. Jajamensan, det gjorde det. Så nu då när vi går förbi start och mål igen så är det Noel Sundberg som leder. Med Hampus Svaris på andra och Agnes Malmsten åkte hela vägen ner till en fjärde. Agnes alltså bil nummer 1 från den första ner till en fjärde just nu. Och då ny ledare Noel Sundberg. Fått följt av Hampus Svaris och Albin Enander. Albin som just nu även har snabbaste tid, 51.754. Start och målar igen så får vi se om inte Albin har attackläge här på Hampus. Jajamän, det har han och han går för det. Vilket gör att han går upp som tvåa nu. Albin en andra som ny tvåa. Sen omkörning där i kurva 1 och Hampus Svaris står nu trea. Och här kommer Agnes Malmsten i hornålen och lyckas även hon ta sig förbi Hampus där. Och hon håller även det, jajamensan. Så Hampus står ner på en fjärde plats just nu. Och Agnes Malmsten upp som trea. Fyra och ett halvt var kvar att köra. Så det är fortfarande öppet. För att vad som helst ska kunna hända här. Och nu ligger de sida vid sida här. Nu är Noah Sundberg och Albin Enander. Vi ska se här nu när han kommit på start och mål. Det är Albin Enander som leder i detta nu. Tillbacken där och även Agnes Malmsten lyckas ta sig förbi Noel Sundberg som ny tvåa då. Agnes Malmsten ny tvåa och tar upp jakten på Albin Enander där framme. Just nu ser ju Noel Sundberg och Albin. Nej, Noel Sundberg och Agnes Malmsten ut att vara. Vi ska se här nu när de kommer ner för start och mål igen. Med 3 varv kvar. Alltjämt Albin Enander som ledare, men Agnes Malmsten är väldigt nära där bakom. Nu ska vi se om det inte kommer en attack här från Agnes. Jajamän, hon går in på insidan, men nej. Det ser ut som att Albin stänger dörren där. Agnes nu med bästa tid, 51.523. Ingen attack för backen. Upp för backen, utan hon kommer ner här igen nu. Till start och mål. Det är alltjämt bil nummer 15, Albin Enander, som håller ledningen. Agnes Malmsten som tvåa och Noel Sundberg som trea. Sen har vi en liten lucka ner till Hampus Svaris, bil nummer 4 då som fyra. Då har vi bara ett varv kvar att köra. Så får vi se om det händer något ytterligare här nu. Om Albin Enander tar det här hela vägen hem. Magnus Malmsten är i alla fall väldigt nära. Och Noel Sundberg är ännu närmare henne. Vi ska se här nu när de kommer in i hornålen. Så ligger de tätt efter varandra. Får vi se om de tar tillfälle i akt här snart eller om de väntar till kanske
kurva 6 för att försöka en sista gång. Och det känns väl som att Agnes kommer göra ett försök här, eller nej, det ser ut som att hon avvaktar. Vilket gör att Albin den andre troligtvis kommer ta hem detta. Målflaggen är framtagen och det blir bil nummer 15, Albin den andre, som tar hem detta heat 6 i mini. Strax före bil nummer 1, Agnes Malmsten som tvåa. Och bil nummer 19, Noel Sundberg som trea. På fjärde hittar vi bil nummer 4, Hampus Varis. Och som femma bil nummer 78, Melvin Fransson.